Rapport har granskat de komplicerade transaktionerna mellan Saab, Saabs moderbolag och Victor Möllers privata bolag. Hans ersättningar via bonus, lön och konsultarvoden uppgår till minst 18 miljoner kronor. Det är samma nivå som för vd för Sveriges största företag, Volvo Lastvagnar. I dagsläget, då, att ta ut pengar nu när det går så dåligt för företaget, det är väl lite dåligt att göra det? Saab har enligt årsredovisningen beslutat om konsultarvode på 4 miljoner kronor inklusive en bonusdel till ett bolag som Möller kontrollerar. Enligt Saabs informationschef har dock Möller ännu inte tagit ut bonusdelen. Till det har Saabs modebolag betalat konsultarvode och ytterligare en bonus på totalt 10 miljoner kronor till Viktor Möller. Utöver det har han fått 120 000 aktier som Möller sålde för närmare 4 miljoner kronor. Dessutom har Saabs moderbolag köpt tjänster från Victor Müllers bolag och han har ett förmånligt räntavtal för de pengar hans bolag lånat ut till Saab.